Okej och välkomna till en helt ny video. Som ni ser idag så ska vi köra lite rally. Man kanske inte säger att det är rally, men vi ska köra ett rallyspel i Roblox. Vi ska köra min favoritmapp i det här, Old Map. Ni som inte vet vad det betyder är gammal karta, om jag minns rätt. Inte den bästa i världen på engelska, jag inte. Vi kör min favoritbil, den här typ Red Bull-bilen. Så får vi se vad som händer. Ja, men på riktigt så börjar det sådär. Så. Det här spelet är väldigt roligt. Och det är extra roligt när man kör med kompisar. Där fick jag en sladd. Men det hindrar inte mig från att köra vidare. What? Såg ni vad som hände? Om ni inte såg... Jag kan visa här. Så där. Och så händer det där. Så. Får se. Så nu fick jag hoppa in i bilden. Jag kom i full fart. Så här. Och så nu ser jag. Var jag inte direkt på vägen här. Och skulle jag svänga upp här. Men då fick jag typ en knuff när jag liksom svängde upp så. Som gjorde att jag gjorde värsta volten. Eller jag rullar och landar upp och ner. Wow. Chilla. Det där var hoppigt. Åh nej. Jag gillar inte de här. Alltså. De är icke rolig. Vad hände? Vilken sladd jag fick. Det var något grönt där på vägen. Vad var det alltså? Oh my gosh. Det där gick ju bra. Det är bara att fortsätta. Jag tänker att vi ska köra ett helt varv så här typ med en gång för varje bil. Det där var en sladd. Men det här är en riktig sladd. Jag har glömt bort att det finns handbroms i det här spelet. Och handbroms. Alltså jag trycker bara och det där händer. Ja, men jag har inte... Okej, wow. Jag vet inte om man ser det på listan när jag tar upp det, men jag kan titta hur många gånger jag har fuskat. Det står att jag har fuskat 13 gånger. Det där är omöjligt att jag har fuskat 13 gånger. Alltså, vi kör den här nu ska vi göra. För vi skulle köra med alla bilar. Nu kör vi den här. Och sladd. Det där var inte en dålig sladd. Och inte den här heller. Wow. Det var den faktiskt inte. Det här är en dålig sladd. Nej. Den var bra. Så här gör man en bra... Vad sa jag? Bröd. Det är gott. Wow. Vad i helskott... Va? Kom tillbaks. Och där kom den där. Vi får väl ta fram den igen. Vad hette den? Den hette... Sådär. Sådär. Ingenting hände. Ingen såg någonting. Låtsas som att ingenting hände. För ingenting hände. Wow. Men jag gillar inte den där saken där. Som ni såg, där råkar jag igen över gräset. Det är rätt så stort. Det kom inte upp att jag fuskar. Wow. Och här, inte där heller så kom det upp att jag fuskar. Det kom inte upp. Det är jättekonstigt. Och nu kommer det komma upp så här, du har fuskat. Yeah. Håller på att säga ett svärdord, men jag hindrade mig för man får inte göra det på YouTube. Det där kan du ha slutat illa. Illa? Och sväng. Eller sladd. Alltså nu när jag gör mig ordentligt. Jag sitter till varje gång jag använder handbroms. Handbroms. Wow. Så. Det där var snygg sladd här. Men nu kör vi nästa bil. Hur var?
Så nu kör vi polo. Hur ser den ut? Okej, det är den här. Men då tänker jag att vi ska köra den där. Det börjar bra. Det börjar med en ordentlig sladd. Och bara gör lite så här. Njau. Alltså, vad händer? Ni ser, jag gör typ ingenting och bilen bara, men jag ska göra så här. Sladda. Inte så där mycket. Titta, där kom det upp. Du fuskade när jag gjorde så där lite. Förut när jag gjorde jättemycket, då kom det inte upp. Och det är kvar. Det står att jag fuskat just nu. Det står att jag fuskar 21 gånger. Titta nu min hastighet. Från 60 till typ 17 om man tittar fort där. När jag körde på den där lilla guppen. Alltså det där är så konstigt. Wow, flyg, flyg. Nej, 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 nej. Upp, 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 upp. Varför? De måste ordna det där alltså. Om de gör en uppdatering i spelet. Två saker de måste göra. Första, när man landar upp och ner, landar man upp och ner på vägen och inte under marken som ni såg där. Och det andra, att man inte kör igenom varandra utan på varandra. Annars kan man ju inte typ leka så här med sina kompisar. Vi säger, vad hände? Så, laggar det till för er? För mig laggar det till skita mycket, liksom bara stod stilla. Men, ja. Där fuskade han. Och så här sladdar man en bra. Första Roblox-spelet. Nu ska vi köra en skoda. Jag tror det är första Roblox-videon vi kör på kanalen. Jag tror bara det för alltså jag har typ ingen koll för alltså jag har spelat in typ 20 Roblox-videos och inte lagt ut någon för att de liksom har blivit gamla eller inga roliga. Wow. Jag spelar in nästan varje dag. Men vissa blir många. Det kanske blir en endaste. Det kanske blir två, tre bra videos på en vecka. Och ändå spelar jag in kanske fem gånger varje dag. Vad är 7 gånger 5? Vänta, det är 35 tror jag det är. Om det är 35 så betyder det 35 videos nästan varje vecka. Och liksom tre av dem typ blir bra eller en eller två. Fattar ni då varför? Då fattar ni kanske varför det kommer att vi bara har så här 15 videos på ett år. Plus att pappa jobbar så han kan inte lägga ut så ofta. Den här videon, eller den här bilen var det vi skulle köra. Det är en av mina favoriter. Så den är riktigt nice. Titta här vad nice den är. Bara för att jag säger det så blir den inget ett dugg nice. Okej, titta vad dålig den här är nu. Sa ju det. Den är ju bra. Bra. Wow. Njau. Riktigt snygga sladdar. Och där står du. Hej, hej. Nu kör vi. Woho! Åh nej, åh nej, åh nej. Herregud. Bil. Du får inte ligga så där. Det är inget bra. What? Vi tar fram den. Så, nu är det framme. Hippie hurra, nu är alla vi glada. Nu kör vi. Alltså, jag tror vi typ har kört hälften. Det kanske är fyra bilar kvar. Titta nu, uppe i 90. Jag har kört över dem här, uppe i 60 typ. Så, de sådana där träpinnar över vägen, de kan sakta ner typ 30 km i timmen. Jättedumt, alltså jag gillar inte dem. Men det är bara att fortsätta här och
Så hoppas vi att allting går bra. Titta, ingenting händer, ingenting händer. Ingen såg det där och ingen... Ingen såg det där nu, okej? Nu är det väl bara att åka in här och... Ni kan nog inte se, men... nu ska vi köra med den här bilen som är typ en... Den är inte en rallybil egentligen, tycker jag. Det är mer som en driftbil, tycker jag. Men glöm inte att lämna en fet tumme upp. Så som ni ser på skärmen just nu. För det är viktigt. Wow. Jag har inte gjort någonting. Alltså ni kommer få se den sladda järnet i kurvor. Och bara för att jag säger det så kommer ni inte göra det. Så här, ett klick så gör den en sån där sladd på bara att klicka så här. Så gör den sånt där. Så här gör den på ett klick. Alltså den är helt galen den här bilen. Och den välter lätt som är det värsta. Sa ju det. Välte upp så nu. Allting, ingenting hände. Vi åker bara här. Kör lite rally. Har det bra. Och inte gör någonting. Där tycker jag faktiskt att man kan fuska. Faktiskt. Där jag körde där. Nu börjar det gå bra som ni ser. Riktigt bra. Så här sladdar man. Boom. Och gacha kala plish. Jag spelar in det här så är klockan. Jag vet inte. Vi kan titta när jag har åkt bort dit till mål. Eller står vid starten. Men gud, vi har glömt en sak. Vi måste vänta. En sak jag har glömt. Den är favorit. För att ta på sig de här kläderna måste man först gå här. Och sen här. Nu har, som ni ser, vi har på oss tröjan. Den här hjälmen gillar jag. Det passar till tröjan. Kan man ta på. Jag vill ta på mig den. Vänta. Ej, det där är. Oh, vad roligt. Ser ni att det står 48 där? Vänta. Aha, man får inte se där. Men som ni ser står det 48 där. Men det roliga är. Alltså, om man tar bort ett streck typ, då blir det ju ett B, eller? Okej, om man gör 8 på ett annat sätt så blir det ju ett B. Och då kanske ni fattar vilken klass jag går i skolan. Nu efter sommarlov har jag börjat 4B. Så det är lite roligt att det står 48 för 8. Det är bara jag 8 på typ, oj, förlåt för att det där kanske lät när jag gjorde så här med akan. Förlåt för det. Men nu ska vi köra den här bilen. Faktiskt en av de coolaste tycker jag faktiskt. Jag vet inte vad han... Det är ett spöke här. Vi måste dra. Det var en bil som stod på ett sätt som inte ens går att göra i det här spelet. För det har aldrig hänt och jag liksom försökte typ en halvtimme. Och sen bara försvann den därefter. Vi måste härifrån, hörni. Vi måste härifrån. Skitsamma om jag fuskar. Det finns ett spöke. Hjälp mig. Upp i 60. Jag hatar de där pinnarna. De saktar ner mig. Och jag måste skynda mig. Och där flyger man. Och där får man sladda, ja. Det där var fan. Lämna en fet tumme upp och Okej, ni har ett val. Antingen likar ni eller prenumerera för att jag åkte upp på den där gröna väggen där typ uppe på kullen. För det var snyggt. Så ni har ett val. Prenumerera eller likea. Och okej, ni har tre val. Antingen likar ni bara eller prenumerera bara eller så gör ni både och. Ni har ett val av de tre. För att jag gjorde det där snygga på kullen, hälften kulle och hälften grön vägg typ. Men nu fortsätter vi.
Aj! Jag gjorde en 360. Kan jag berätta vad klockan är när jag spelar in det här? Så här står det. 16, eller klockan är 16:15 på eftermiddagen. Det är fredag 26 augusti. Om jag får gissa tror jag att det här kan komma ut i helgen. Den här bilen är väl nice? Nej, det var den inte. Den här bilen är inte nice. Men vi skulle köra med alla, så vi får väl köra med den här. Det är inte en bil jag använder. Den är cool, men det är inte en bil jag använder. Så, vi måste fly från spöket igen. Wow, jag gjorde en 360. Det där trädet saktade ner mig. Så vi måste skynda på nu. Sväng. Woho, det där gick ju bra. Gud, det laggade till jättemycket där. Jag vet inte om man såg det i videon. Åh, oh, nej, nej. Åh, oh, nej. Nu går det skit, känner jag på mig. Om jag skulle ha landat på taket där, då måste ni lämna en like igen. För, alltså, ni såg ju. Jag kom liksom väldigt hög fart in. Rätt in. Snurrade runt och landade på taket. Om jag landade på hjul, det skulle vara... jättesnyggt. Och nu kanske ni undrar, hur ser jag? Jag tittar upp i kameran och samtidigt ser hur jag kör. Jag vet inte hur. Kan vara för att jag ser hur vägen är, för min kamera sitter liksom uppe på min skärm där uppe. Så alltså det är så, nu tittar jag ner. Jag klarar faktiskt väldigt bra för att inte se, tycker jag. Men nu fortsätter vi. Jag ska bara ge han här tips. Du ska inte vara så nära vattnet. Bilen kan gå sönder eller sjunka, så hej då. Var inte i vattnet. Jag sa att du inte skulle vara i vattnet. Va? Så nu kör vi den här hungriga saken. För den börjar på H och då får den heta hungriga... hungriga Tyskland, för det är en tysk flagga där, så den får heta hungriga Tyskland. Den är ute efter människor. Tyskland vill ha människor i sitt land. Så han måste äta. Vart åker jag? Gud vad jag genade där. Det där var riktigt genade. Alltså jag fuskade stort. Vad hände? Hur många gånger har jag fuskat? Kört 8 varv och har fuskat 44 gånger. Det är inte mitt rekord. Mitt rekord är något som egentligen inte stämmer. Jag fuskade 1574. Jag tror det var typ 1570 någonting. I alla fall. Och nu bara kör vi rakt fram. Titta här. Jag kör på vägen. Titta vad fint, jag åker på vägen. Det är in vattnet. Aj. Vattnet var hårt. Det måste undersökas. För vattnet var väldigt hårt. Vad ska vi köra nu? Vi körde den. Nu ska vi köra Ford. Och sen Supra. Okej, okay. Det här är näst. Vi ska köra den. Och sen den. Ja. Det här är näst sista bilen. Okej. Okay. Innan vi har, tills vi har kört alla bilar. Men då tycker jag vi måste fuska lite, för man vill inte bara se oss åka på en väg och bara tjoho, här åker jag på en väg, för ni har redan gjort det typ 500 gånger. Titta hur fort jag åker, 136 km i timmen gjorde jag. Men nu tänkte min bil, vi gör nog 163. Hinner vi för Suprande? Nej, det var ingen Supra. Det var en någon annan bil. Jag glömde bort vad den heter. Bara för att jag såg den. Och aj. Det där skulle nog kännas när man körde in i träden. På riktigt. Jag är en noob. Titta, jag är en noob. Vad har hänt? Jag är en noob. Titta. Vad har hänt? Jag är en noob. Jag är en Roblox noob. Vad synd. Nooben ska köra lite. Vi får
se om nu gubben är så nu på att köra rally. Wow, han är inte den bästa, märker jag. Åh, herregud, vad håller han på med? Vad gör han? Han bromsar. Vad gör han? Och så fuskar han. Alltså, nooben här är inte den bästa på att köra. Vänta, vi stannar här på sidan. Ska vi göra framme? Här får vi göra. Här. Vi ställer oss här och gör lite så att vi kommer in på... Så att Isak kör. Håller på lite. Så, vi får se om det går bra nu när Isak kör. Vi får hoppas det. Ja, men det ser bra ut alltså. Det verkar som att det funkar att göra så att Isak kör. Det är bra. Så nu måste bara Isak ta sig in. Och varför stick... Vänta, måste stanna. Ser ut som att jag har... som ni ser här. Så har jag nyst ut massa snor i bilen. Som ni ser här. Det är gult som snor. Inte så nice. Men det får vi nu... Det får nog Isak torka bort någon. För nu har han ett race att vinna. Baklänges ska åka in i mål. Titta. Vad konstigt. Nu är Isak bra. Men det var allt för denna video. Hoppas ni gillar videon. Glöm inte att lämna fet tumme upp. Prenumerera och... Hoppas ni gillar videon. Och så ses vi nästa video. Ha det bäst. Vi ses. Hejdå.